Vad tror du att årets kock betyder för svensk gastronomi och svensk matlagning i stort? Mycket. Vi har råvaror och ett kunnande i världsklass och årets kock bidrar ju till att skapa uppmärksamhet kring det och driva utvecklingen framåt. Man kan ju se en trend att det finns fler och fler kockprogram och så på tv. Tror du det påverkar kanske antalet sökningar eller besökare till årets kock? Att det blir som det genererar åt varandra framåt i branschen? Absolut, det blir ju en växelverkan, definitivt. Och även då långsiktigt, de som tittar på matlagningsprogrammen. Jag har ett kusinbarn, hon är 4,5. Hennes favoritprogram är Mästerkocken. Så att det är klart, långsiktigt så kommer vi få fler sökande till årets kock, det tror jag definitivt. På tal om långsiktigt, vad tror du, hur tror du att årets kock eller liknande tävlingar ser ut om, säg, 5 eller 10 år? Vad tror du att liksom förändringen blir i framtiden för matlagningstävlingar? Mer och mer uppmärksamhet, definitivt. Personligen tror jag det är större än Melodifestivalen om 10 år. Vad har du förväntningar på den här dagen? Många spännande möten, mycket skratt, god mat och spänning under hela dagen. Det ska bli otroligt spännande att se vem som kammar hem 2014. Det ska det verkligen bli. Tack så hemskt mycket.